Vilka typer av rum ger bäst förutsättningar för pedagogiska metoder och lärande som stärker lärarnas arbetsmiljö och studenternas engagemang? Ja, lärandemiljöer är ett av de innovationsområden som är i fokus för Akademiska Hus. Tillsammans med lärosäten runt om i landet utforskar vi detta i det som vi kallar för Learning Lab. Testbäddar på campus som är ett resultat av nära samverkan mellan Akademiska Hus och lärosäten. Learning Lab finns idag på Umeå och Örebro universitet och i Göteborg hos Akademiska Hus i Johanneberg. Miljöerna är designade på olika sätt men har det gemensamt att miljön förändras och utvecklas utifrån den kunskap som växer fram när de används. Och alla lärare som går in i Learning Lab får hjälp med teknik och stöd för att planera sitt pedagogiska upplägg. Ett av de strategiska målen vad gäller utbildning är att vi ska jobba för en högskolepedagogik i framkant. Det gör vi ju förstås med olika typer av pedagogisk utveckling och att skapa goda lärmiljöer är en del av det. Vi har ju inte styrdokumenten bara för att det ska finnas ett dokument utan för att det också ska bli levande i verksamheten. Och det tycker jag att arbetet med Learning Lab verkligen har tagit fasta på. Att vi ska använda det på det sättet. Hybrida miljöer kommer vi nog att se lite överallt, både i högre utbildning men också i samhället i allmänhet. Så. Att ha en testbädd, att få ha en särskild miljö som är uppbyggd för att pröva olika typer av pedagogiska upplägg är ju väldigt lyxigt. Så att jag tror att hybrid kommer att finnas kvar, men att fortsätta kanske ha testbäddar och olika typer av testmiljöer för olika typer av pedagogiska upplägg framöver tror jag också är väldigt viktigt. Min förhoppning är ju att det ska finnas modiga lärare som vågar ha en helt tom lokal. Och sen så presenterar man sitt innehåll och ber då studenterna att nu skapar vi den här miljön så att vi kan också genomföra det vi har som mål för vår undervisning eller vad det kan vara. För det är ett nytt sätt att tänka på än när man kommer till en färdig möblerad lokal. För då beter man sig förmodligen också på ett förväntat sätt. Så att ja, min förhoppning är att vi ska få hit modiga lärare eller lärare som vill utmana sig själv och sin egen förståelse av hur undervisning kan bedrivas.